Kom in! Hallå! Hallå, hallå, hallå! Oh, fy fan du! Det är jävlar jag va? Ja. Du. Jag har kört fast med bilen här borta. 2 meter snö. Ja, det är den stora jävla drivaren. Ja. Fy fan. Jag kommer jävla att låta därifrån. Termos gick sönder i morse. Och han har inte fått kaffe på hela dagen. Och så kör jag fast med biljävlen också. Och 2 mil hem. Ett jävla skit alltså. Det är ju ingen annan ro att du får stanna här i natt och sova över. Ja men det är bra ju. Ja visst. Ja, jag kan väl ligga uppe på den där kammaren. Har du den varmt nu på vintern? Nej det har jag lite så att underhållsvärme på den. Ja men det räcker ju. Ja. Ska jag ta av mig då kanske? Ja, alltså, ja visst. Det var fint ju för fan. Ja, då kan vi dra. Så tar vi den med traktorn imorgon. Ja, jag får på glykol har jag gjort i alla fall så att det är liksom inget sånt utan får vi bara igång när de kommer ut på stora vägen och den är väl plogad imorgon. Ja, jag hoppas det. Det är inte så långt upp så. Nej. Så får vi väl igång den. Annars ska vi dra det med traktorn hela tiden så att. Ja. Annars ska jag, jag har ju plog till traktorn också så vi tar väg driven så. Vad varmt och grått här inne. Har du satt in en ny panna nu? Ja, den är faktiskt premiärkörning idag. Ja. Det är det faktiskt, och det var jävligt vad varmt det blev med en gång jämfört med den gamla. Sen satt jag fram lite ljus här, jag sitter och dricker lite kaffe så att jag tänkte lite mysigt nu när sånt jävla väder ute. Ja, just det. Ja, åh helvete. Det måste vara sånt. Koppar, har du det skottet va? Eller? Ja visst, jag är precis som vanligt. Jag har inte möblerat om någonting. Jag har inte gjort, nej då. Nej. Nej, som sagt var, det är ju... verkar ju ljummet här tycker jag. Som sagt, jag har ju inte druckit kaffe sen i morse, jag har inte gjort. Inte det? Nej, du sa det in i termos har gått sönder, ja. Ja. Är det något nytt kaffe? Jag tycker ju... nytt? Nej, det var bara något jag hade varmt sen i eftermiddags. Ja, men menar ny sort menar jag? Nej, det är vanliga gevalia som man brukar ha alltid. Alltså, ja. Jag har ju köpt hem en hel låda. Tänkte nu, det blir sånt jävla väder så ger man sig inte ut ju. Nej, men det är ju gott om man får lite kaffe när det blir kallt. Precis, ja det värmer upp vilken lekamer som helst. Ja. Det gör det. Ja. Nej. Utom om man inte får något förstås, för då är det ju... Ja, det är jävligt om man är kaffe så att man inte får något kaffe. Då är det ju, ja. Då är det jävligt. Det är samma gamla koppar du brukar ha. Det är precis samma, ja. Ja, den är lite mögel, men det blir det av vattnet. Det blir det av vattnet. Jaha. Men jag har ju sånt filter på vattnet här nu så att... du kokar som vanligt då alltså? Ja, jag är vanlig kokkaffe. Det tar ju inte så lång tid, jag menar om man vill koka nytt men alltså... Nej, det tar inte så lång tid. Nej, det gör du ju säkert inte. Nej. Det är ju en fin kanna du har, jag tycker inte... Det är som sagt, det tar inte så lång tid om man gör ett nytt kaffekok. Nej, det gör du inte. Precis, det har du sagt. Nej, man blir ju lite frusen så här när man har fastnat med bilen där uppe. Man blir lite frusen då blir man ju. Frusen, ja. Ja, man vill ju värma upp kroppen med någonting då menar jag. Ja, visst. Ja, jag sätter ju en masa här på så att... Ja, men jag menar inifrån menar jag. Vill man ju... Jag brukar ta kaffekast, det är bra men... Ja, just det, men då måste man ju ha kaffe då. Jag menar, jag bryr mig inte om en kaffekask eller någonting utan det går ju bra med bara vanligt kaffe, alltså vanligt kokkaffe som är kokat. Man lägger bönor i vatten, ja, så kokar man och sen, och det tar bara... Det tar 5 minuter tar det. Eller någonting. Ja, det. Och sen dricker man det, då blir man varm inne. Jag fryser som fan, det gör jag fortfarande, fast det är varmt här inne. Det gör du, ja. Jaha. Det gör jag. Ja, så du får inte. Jag brukar ju alltid bjuda kaffe när det kommer någon till mig. Då brukar jag alltid bjuda på kaffe, det brukar jag göra. Ja, det första de kommer innanför dörren så säger jag: välkommen in Jonas, eller Sven, eller Arne, eller Östen, eller vad han heter. Välkommen in så ska du få lite kaffe, brukar jag alltid säga. Sen brukar jag slå upp till och så här, och då brukar det inte vara så här tomt i min sand. Nej, det är det inte, det har jag varit. Jag menar, har man känt varandra i 20 år så borde man väl veta sådana saker. Ja, det är jag märker för alltid kaffen kommer att dra på, precis. Det är... Jo, jag menar så att... Ja. Men det är klart, kaffe är ju dyrt. Jag har pengar med mig. Ja, men det behövs inte, behöver inte betala för traktorn, det skit i vad det är, ingen vi drar det. Nej, jag pratade om kaffe här nu, kaffe det är ju dyrt va? Ja, men jag behöver... Så menar, ska man göra ett extra kok som man inte har tänkt på att göra innan då? Men jag behöver inte, jag har kaffe himma så att... Men jag tänkte inte göra något mer idag. Det är inte så jag tänkte förstås. Nej. Ja, men... Du rökar inte heller, nej. Nej. Fast jag tänkte på dig... Vill du ha en kaffe?
Det var fan i mig på tiden! Ja, men du sa att man brukar bjuda när folk kommer hem ju. Ja, men sketchen var slut eftersom jag sa vad fan i tiden. Men det finns sketch det här, fy fan.